Amen, tja, välkommen till Hjälby Sven. Idag är det den 24 augusti och vilket det betyder då att det är prick 4 månader kvar till julafton. Är det någon som känner sig stressad där ute? Ja, jag hoppas inte det för det är en bra bit kvar. Men man behöver inte fundera på jul ännu, det är jättevarmt ute. Och i helgen tänkte jag berätta, då är det kanalens dag här, de firar 30-årsjubileum. Jag har fått en blaska om det. På söndagen så ska jag dokumentera det jag tänkt på ett eller annat vis. Gå runt och filma lite grann. Men jag skulle ju berätta även för er om det där spelet som Siri vann 10 000 kronor på. Ja, det var ju helt gratis så det är inga konstigheter, inga omsättningskrav eller så. Inga samarbeten alls nu alltså. Så ja, jag startar väl. Spelet här. Ja, ni ser vad det står på skärmen så jag behöver inte tala om. Så det hela går ut då på att man har x antal brickor och så här enkelt är det. Man gör det en gång om dagen. Jag har ju liksom två stycken och sen har jag då tre skrapkompisar som jag skrapar halva lotten med. Så, idag blev det ingenting här i järnspikar och så går man över då till nästa spel. Ridley, här kan man vinna då 2 månader gratis. Ridley, jag har vunnit 50 spänn rätt ofta där flera gånger. Och högsta vinsten är ju upp till 100 000 kronor. Det är ju det jag hoppas på. Ta hem stora feta slanten. Ja, rackarns också. Så då ska jag, nu blir det lite reklam här. Och då låter man ju det ja, gå den lilla tiden som den visar reklam. Det är på något spel alltså. Och det kan vara värt. Så när den linjen där, det kan vara någonting annat också. Så det är ett spel de gör reklam för. Så de vill att man ska ladda hem i App Store eller då Google Play. Och nu dök det upp ett litet kryss här uppe i ena hörnet. Då trycker vi där. Försvann det. Är jag tillbaka i spelet. Kan jag skrapa ihop lotten med Siri. Så jag har ju det här x antal W som jag ska skrapa. Hon har redan gjort sin del. Järnspikar. Och nu ska jag skrapa min halva med hennes mor. Principen är exakt samma. Det här är ingenting som man lägger pengar på. Det är reklambaserat. Och sen har jag en lott ihop med en annan människa som jag inte ens vet om det är. Men det spelar, har absolut ingen betydelse. Så har man då olika här. Jag har ju mina dubbelven som jag ska då skrapa. Så jag får ju lita på att hon skrapar den. Ena halvan. Vilket jag tror. För det har, annars hade inte jag fått en hel lott. Med min del. Hon skrapar lite annorlunda tid på dygnet. Så, och nu kom kompisresultatet. Snurra hjulet och då kommer då, ja, här. Man ska komma så nära 32 som möjligt. Eller att hamna på turtoppen. Och det är inte alltid det blir turtoppen där. Ja, det vart ju inte, det blev nummer 2 som ni ser. Ja, det är så det funkar. Och imorgon är det dags att göra om samma sak. Vi håller tummarna på att jag ska också vinna feta slanten. Så tack än en gång. Jag hoppas verkligen att jag har förklarat hur det gick till när Siri vann sina 10 000 spänn. Utan omsättningskrav. Så ses vi i nästa klipp. Får ni ha det. Tja, jag vet att man inte ska uppmana i spel och sånt, men det här är ingenting som man blir av med pengar på.